studsiga sanddyner. Och den här var ännu studsigare. Wow, vilket superfint sandslott. Oj, det kommer en våg. Åh nej, vågen spolar bort det där sandslottet lätt som helst. Jag undrar, kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Ja, just det Tabs. Det finns bara ett sätt att ta reda på det. Jag måste bygga ett eget sandslott. Jag kommer behöva en grävararm och spindelben. Grävararm, spindelben, bekräftat. Aktivera Blippi-stationen. Det är dags för Blippi-mobilen att göra sin grej. Nu ska vi bygga ett sandslott som inte blir bortspolat. Först måste vi förvandla oss själva till sandslottsstorlek. Nu krymper vi! Känn den svala havsbrisen, Tabs. Ohoj! Hallå där! Jag är krabban Krabbis. Trevligt att träffas! Åh, jösses! Jag är visst starkare än jag trodde! Hej Krabbis! Jag heter Blippi. Och det här är min Blippi-mobil. Helt underbart! Okej, så ni är ute på en liten åktur, eller? Vet du vad, Krabbis? Jag är här för att jag är nyfiken på om jag kan bygga ett sandslott som inte blir bortspolat. Då har du kommit till den rätta krabban. Jag gör ritningar, jag gräver och även byggare. Jag kan hjälpa dig, Blippi. Bra! Det första vi ska göra är att gräva en vallgrav. Det är ett fint ord för ett dike. Du förstår, vattnet rinner ner i diket och spolar inte bort det som finns bakom det. Okej, nu gräver vi! Gräv, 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 gräv! Woohoo! Wow, vilket dike! Och nu bygger vi ett sandslott! Helt rätt, Tabs. Vi kommer behöva en spade. Färdig! Tjusigt, va? Oj, är det redan färdigbyggt? Och vår vallgrav är perfekt! Vallgraven är diket som vi grävde runt hela sandslottet. Perfekt vallgrav! Och finaste sandslottet i världen! Oj, nu kommer en våg! Vallgraven fungerar faktiskt! Det betyder att jag har fått svaret på min fråga. Kan jag bygga ett sandslott som inte blir bortspolat? Det kan jag! Genom att gräva diken runt det som samlar upp vattnet. Ladda upp svaret, Tabs! Tack, Krabbis! Ha det så bra, Blippi! Gräv och var glad!